Det gör vi, ciao. Här, vi lägger lite golvvärme. Ja, vi limmar väldigt bekvämt där i en sån här betonggrund. Går snabbt och limmar. Men man har rekord så att släpper den på. Golvvärme säger du? Ja. Är du elektriker? Jo. Det är ju elgolvvärme. Det är en 230 slinga vi lägger. Reglerna har faktiskt ändrats. För några år sedan så fick vem som helst lägga golvvärme. Mm. Nu så står det i installationsreglerna att det ska vara en elektriker. Någon som är omfattad av egenkontrollprogrammet eller har behörighet som ska lägga golvvärme. Vi limmar på helt enkelt och kör. Nej. När man går och plugger får man inte lära sig. Då, i plugget så läser man bara saker. Det var mer erfarenhet ute på i arbetslivet. Jag kommer ihåg första gången med alla. Jag stod ju bara och tittade och jag fattade ingenting. Varför gör vi så här? Varför lägger vi det här avståndet? Vad gör vi? Alltså över 300 badrum. Och då har man lärt sig hur det blir i slutändan. Som här vet jag att det ska stå tvättmaskin, torktumlare. Där behöver inte golvvärme. För det kommer fortfarande vara ett fall. Så att om det kommer vatten så kommer det torka bort. Så att jag har köpt en slinga som är lite mindre än hela den här ytan. Så att då vet jag vilket felrum jag har. Och sen av erfarenhet så vet jag ju precis hur jag lägger slingan. Så att överskottet, om jag räknar fel, lägger man tvättmaskin torktumlare. Nu har vi köpt ett jättesmidigt cable kit från Iveco. Då kollar man på kartong. I det här fallet har vi på den fina sidan. Då är den 49 meter lång. Och ser där vilken golvyta kvadrat den är anpassad för. Den är anpassad för alla de där. Varför det står olika är beroende på hur tajt du lägger slingan och vilken uteffekt du får. Alltså det vill säga hur fort det kan bli varmt där du står. Man kan ju lägga den jätteglest eller jättetätt, inte för tätt för då brinner de av. Så därför brukar man gå efter mellanvärdet, ungefär cc10 mellan slingorna. Och den här är så smidig för att den kommer ju så här komplett med rullen och sådär. Bara lägga på termostat, medföljer, allt som behövs. Och sen så lite senare ska vi även köra in den där slangen, ska ni få se. För att det är så att när man lägger golvvärme, det jag förberett för innan då. En dosa, uppifrån kommer ett rör där elen ska komma in i kablar. Sen ner går det två stycken rör. Och som man ser här har vi golvvärmeslingan som limmas fast. Där i skjuter vi sen i den här. Och det är givaren. Och det är givaren som brukar gå sönder på golvvärmen. När folk upplever att golvvärmen slutar leverera värme men de förstår inte varför. Jättesällan som den här slingan går sönder. Då är det givan och därför ska den ligga sådär så att den går att byta ut. Den ska ligga i rör så att du inte behöver öppna upp hela golvet. Går den här slingan sönder, inom 25 år är det garanti. Då är det Iveco som står för kostnaderna. Det här med att före lägger slingan nu och skriver protokoll i garantiboken. Och vi ska även mäta efter, jag är klar nu. Och sen efter snickan har flytit ska vi också mäta innan jag kopplar in det. Alla mätvärdena ska stämma överens. Det är jättenoga. Nu är det värmepistol. Limpistol rättare sagt. För nu har en primat. Det är en betongplatta. Vi är på bottenvåning. Så att betongplattan är kall. Vilket gör att det är testet direkt. Det är bland det bästa som finns. Jag har även klamrat golvvärme. Klammer på masonitskivor. Det är inte jättekul. Det känns fel att stå och hamra på en sån här slinga. Sen så den näst vanligaste är att man lägger ut armeringsnät och slipar. Också skitjobbigt. Om man inga knäskydd då har du inga knä kvar efter. Jag kan säga att Kylström är räddaren i nöden idag. Han är ju jouren. Och just nu hade vi lite lugnt. Vilket inte jag hade. Så att han kunde hjälpa mig med det jag hade bokat idag. Jag hinner inte mer. Det är snart midsommar. Alla vill ha klart. Samma gamla vanliga, man ville bara räcka till. Så att nu gick det bra att han kunde ta det. Så jag kunde lägga den här golvslingan. Det vore ju inte fel om man får hit en till duktig elektriker som faktiskt kan lasta av lite. Det är efterlängtat, om man säger så. Riktigt efterlängtat. Så att hör av er, för fan.
Alltså, vi behöver bra folk. Med det här kabelkittet då, glömde jag kunna säga, ingår även limstift för att täcka. Varför vi fixerar den nu är egentligen för vid själva flytningen så riskar kabeln att flyta upp. Och det vill vi inte ha, utan vi vill ha flytspacklet ska ligga precis ovanför. Och sen så ska klinkersplattan över, annars så kommer det inte bli något bra. Så att vi fyller på med lim, det är allt som går åt. Stripar man istället, då går man ju och stripar allting. Och sen efteråt så får man gå och klippa allting, det är inte lika roligt. Jag vill bara ta min fina hemmameckade skarvsladd. Han är elektriker som han har, gjort en egen skarvsladd. Och sen är det bara att hitta ett uttag, köra på. Det här är bara plug and play egentligen. Jag hoppas att limstavarna aldrig tar slut. Jätteviktigt med snälla böjar. Jag har varit med en snickare som har gjort såna här böjar. De har gjort så. I dessa veck så blir det högre resistans. Och hur en golvvärmekabel fungerar är så att det här är bara en kabel med en jord för höljet. Och sen är det bara två ledare som i praktiken ska skicka ström genom ena och tillbaka den andra. Nu är det växelström så det skiftar ju. Men det som händer då är att den här kabeln fungerar lite som en glödlampa. Det är bara en tråd. I det här fallet en lång slinga. Så strömmen går igenom. Och då precis som en glödlampa. Den börjar lysa, glöda. Den här blir varm. Så att i änden som vi kommer att se i slutet. Det blir ett motstånd för att kabeln är lång. Gör man då sådana där väck. Då kommer motståndet öka. Och bli fel. Och risken finns att det blir jättevarmt på dessa ställen och att kabeln brinner av. På den här ser man riktvärdet. Där har vi 98 ohm. Ska bara den här vara. Nu när jag mätte innan hade jag 99 ohm. Vilket är jättebra för man ser plus, minus plus 10%. 99 ohm. Helt godkänt. Jag vill ha ett liknande värde när jag är klar. Gör man skarpa böjar. Risken är att det inte kommer vara bra. Att det kommer hålla 25 år. Nej. Den kommer gå runda fina så att det inte känns på kabeln. Det finns ju inga regler hur du ska lägga det. Du bara inte lägga det rätt. Givan här, den ska ligga exakt emellan två slingor. Och som vi ser här så känns det ju som att spontant. Det här röret kan inte hamna bättre. Kan ju vara så att man har gjort det här. Nej, skämt åsido. Det blir faktiskt perfekt här. Så att det här blir riktigt bra. Och som sagt, här kallar man att kallkabeln går över till varmkabel. Jag har en hemsk historia om den här. Länge sedan hade jag en kille under mig som skulle lägga golvvärme. 9 kvadrat var det. Den här ytan är 5. Så att det var större än så och det var på nät. Stripa. Så att man mäter ju slingan först. Innan förläggning, innan man öppnar den. Man mäter den när man har lagt den och man mäter den innan man kopplar in den. Och då mätte han inte innan. Och lägger 6 kvadrat. Eller 9 kvadrat. Jag tror han har ännu mer, de här 12 timmar. Och stripar, det var 8 timmar han gjorde det. Och sen skulle han mäta. Kameran är av. Han fick riva upp allting. Och gå och köpa ny. Dagen efter mäter han. Och det är jättedåligt samvete. Mäter, skriver upp värdet. Lägger samma slinga. Samma sak igen, den är av. Den är av. Och då fick jag panik eftersom att jag bossade över det projektet. Då visade det sig att just den här kalldelen, kall till varm, på just den längden av värmekabeln hade de fabriksfel på. Så att som tur var så kom de ut, de betalade för de timmarna som hade gått åt och ersatte och fixade golvet. Men nej, de där är inte roliga. Det var inte roligt. Det var stressmoment eller ups, kan jag säga. Förut, när man satte toaletten, kan man se här, då skruvade man ju. Så då när man la golvvärme, då fick man tänka på att inte lägga den vid toaletten. Men idag har de ändrat det, så idag limmar man ju buggstolen. Så då kan vi lägga den under. Men det var viktigt att tänka på för att som man ser, den där genom kabeln. Ah, det är inte så jättebra. Nu ska vi se hur mycket kabel vi har. En del kvar, va? Några släng till. Det blir perfekt det här, vill jag säga. Okej, nu ska jag göra en liten visualisering. Aj, nu börjar jag sina ut. Som man ser. Nu går jag lite närmare muggen så här nästan. Som man ser. Samma sak en kommod här.
Då kommer det stå där jag står nu. Det är några sling till bara. Så att det här kommer inte du känna. Utan det kommer bara hjälpa till för att ge komfort. För att det finns ju ingen radiator här inne. Eller handdukstork i detta badrum. Så det här är ju enda värmen. På så sätt är det trevligt att ha det hela vägen. Och just att i ett våtrum ska du kunna ta duschmanstycket och bara köra. Vilket du kommer kunna göra. Du kommer kunna torka under möblen också. Jag är klar med problemen. Nu ska vi se. Nu har vi kommit till den enda här. Så här ser den ut. Egentligen bara att kablarna går ihop utom jordarna. Krimklang. Väldigt tacksamt att de är färdiga. Jag har skarvat mycket värmekabel ute på öar när man har gjort specialvärmeslingor för vatten då. Inte det ska frysa. Den färdiga är alltid bekvämast. Då är vi klara med golvslinget. Givaren ska vi göra nu. Den känner jag av temperaturen som är i golvet. Och säger mer kräm eller mindre kräm. Och den här slangen har en liten sån där på. Den är redan tätad. Och nu ska vi göra den här hemska grejen. Som man kan bli galen på. Igår, vi har gjort det många gånger. Så, och då har vi här termostaten. Det är den som reglerar. Och här i har vi då anpassat för den här termostaten. Giva. Så den är gjord för den här. Så att de pratar med varandra på bästa sätt. Och den ska väl vara utbytbar då. Därav att vi skickar i en slang här nu. Så att om den här går sönder så ska vi kunna byta ut den. För det är en golvvärmeslinga nu som jag har lagt. Allt den behöver i 230 volt. Där är vi framme. Skickar den ut. Och det är där den ska ligga. I toppen. Och så säger man att som ni ser här. Här är inte standardavstånd som är gjort med resten. Så givan ska ligga exakt mellan två slingor där det är liksom som standardavstånd vad man har lagt. Och vilket är typ här. Så i mitten. Massa lin. Så där någonting. Då är vi nästan klara. Då har vi en grej kvar som är minst lika viktig. Och det är att mäta. Så att den inte har gått sönder nu. Nu ska vi ha två typer av mätningar. Först och främst ska vi kolla resistansvärdet. Med en ohmmätare. Och det mäter vi mellan då fas 0, inte jorden. Det var 99 innan jag la ut den. Nu är det 100. Så det är absolut godkänt. Jättebra. Kan vi snabbt kolla. Inget överslag mot jord. Synligt så. Bra. Då memorerar vi 100. Nu ska vi mäta isolationen. Det vi ska göra nu är att vi ska skicka ut 500 volt i hela slingan. Och se att det inte blir ett överslag någonstans. Och just 500 ska vi skicka ut för att det är ett krav i elinstallationsreglerna. Att golvvärmeslingan ska mätas på 500 volt. Varken mer, varken mindre. Nu tar vi de här plombarna och sticker på som vi ska mäta. Så. Och ni är väl fan i att röra dem. Då har vi ju facit här. Fas. P är jord. N är neutral. Samma färg där. Viktigt är egentligen att jorden hamnar rätt. Och så kör vi resistansisolationsvärde. 500 volt. Mäter vi nu mellan fas och jord. 516 volt. Då är värdet mer än 500 megaohm. Typ oändligt då vid den här spänningen. Vilket är precis vad vi ska ha. Och sen ska vi även mäta mellan nolla och jord. Mer än 500. Så den är hel. Vi ska inte mäta mellan fas och nolla. Eftersom att, som jag förklarar, det är ju som en glödlampa. Där går det igenom. Så där ska det vara. I princip kortis. Men ändå med motstånd på 100. Nu har vi med en sån här. Litet garantibevis. Och då har jag fyllt i innan. Och börjat lägga. Och då hade vi resistansvärden nu efter fixering. På 100 ohm. Och isolationsvärdet var mer än 500 megaohm. Då innan jag kommer och sätter termostaten så ska vi mäta igen. Och även signa. Och sen har vi en viktig grej till att göra. Som man ser även här.
Den där är ett krav. Vi ska ta en bild. Och spara. Skickar vi med kunden ner på fakturan. Varför ska vi ha det? Jo, det är just för den här 25-årsgarantin. Då finns det vissa, BK och jag tror att det finns två företag i Stockholm. Då kan de med hjälp av bilden och några speciella mätverktyg se om golvslingan skulle gå sönder. Kan de se vart i golvet det är. Och de har rätt och kunskap att kunna öppna upp precis den ytan i golvet och laga och sen även täta efter sig. Men då krävs det att vi har en bild och bevisar att vi har lagt den som de vill. Så vi knäpper lite bilder. Varför vi inte provar dem mer nu, sätta på spänning eller någonting. Det är ju ett, golvet inte är klart. Men sen nu, det här är ju värmeslinga. Jag har lagt smältlim. Skulle jag prova det nu så kommer ju smältlimmet att släppa. Och det blir bara mer jobb. Sen när snickaren har flytit så samma sak där. 4 veckor. Tid innan man får slå på. Så att även om snickaren är klar imorgon och jag övermanas av plattorna, så 4 veckor från att snickaren har flutit. Man ska ju faktiskt se till att ingen går på den här onödan. För det vill jag inte. Så att folk ska tänka sig en gång till innan de bara kliver in här. För att här får man inte ställa någonting nu. Slingan är ändå känslig, fast inte så känslig. Den är känslig om man liksom ställer byggmaterial och grejer. Så att nu gör vi ett tydligt kryss. Och sen åker vi vidare och kör nästa jobb. Som också kunde vara ett badrum, tänkte jag. Jag brukar jobba med Altonen på fredagar. Det skulle bli ett badrum. Det var rätt kul. Vi ska leta rätt på Altonen. Och göra någonting inom badrum idag. Jag tror att det var en kommod och spegelskåp. Så att, men vi är i stan. Vi ska bara se om vi hittar honom någonstans nu. Och så kör vi. Tjenare! Vet du vad det är för dag idag? Det är fredag. It's Friday! It's Saturday, Sunday, what? It's Friday! Vad ska vi göra? Vi ska montera ett spegelskåp på en kommod. Fan vad kul! Ja. Det fixar vi. Jag har lite bråttom. För jag ska flytta min bil. Du står på stoppförbud där va? Jajamensan. Ja, vi får lasta. Får vi knalla lite. Får vi fort nu. Ja, jag var ensam. Jag bara sätter på mig handskar. Först. Så att jag inte skadar mig på det. Jag stänger av vattnet så. Så byter du ut den här. Jag kan göra det med trycket på också. Det blir lite mer stressigt bara. Ja. Jag tror vi ska undvika det va. Det känns lite onödigt. Ja, vi är fan i det. Ja, du vill bara byta ut på något likadant. Jo. Så blir det här bra. Precis. Och så nytt spegelskåp. Vad tänker du då? Va? Vad tänker du? Om jag ska tänka, jag tänker inte så mycket. Jag bara gör det liksom. Bort med det gamla, dit med det nya. Precis. Och den är exakt likadan. Precis. Det är skönt. Ja, faktiskt. Det är inte alltid det så. Nej. Går det fort? Fast du ska inte ropa hej än. Nej, nej, nej. Det har man ju lärt sig. Ja. Det kan vara jättesul. Men du vet att det passar i alla fall. Ja. Och förhoppningsvis samma fäste. Precis. Så det är klockrent. Det är fan riktigt bra alltså. Vad gör du nu för något då? Ja, men jag ska skruva bort den här blandaren så. Den ska återbrukas. Den ska återbrukas, tror jag. Ja, den har man inget fel på. Ja. Nej, det är inget fel på den här. Det är schysst. Vill du tajta på mat? Nej, inga mer än vanligt. Man är ju van när fingrarna är tajta och grejer. Det är ingen fara med det. Då har vi anslutit här. Vattnet va? Ja. Avlopp kvar? Avloppet kvar. Gå ju undan här. Vad har vi för tid? Går bra eller? Går bra. Ja, vad gör du då? Ja, nu blir det spegelskåp. Nu är det min tur att glänsa. Är du nöjd med den här placeringen? Ja, bra. Jag tycker det där är riktigt bra. 34. Nu har vi så. Ish, 34 cc. Där.
Schyssta grejer. Det är schyssta grejer. Så. Fan vad bra. Kör vi. Lite silikon och plugg där. Jajamän. Tusigt. Klart. Och allt annat, det är bara din del kvar. Vad gör vi nu? Nu borrar vi för att montera handtag. Just. Mm. Just. Det är bra det. Det ser sträng ut med glasögonen nere på näsan. Koncentrerad. Så in i helvete. Det är ett viktigt moment. Det får inte bli fel. Nej. Det måste bli rätt. På första och enda försöket. Ja. Läckert. Läckert. Sista momentet kvar då. Mm. Limma tvättställ. Limma tvättställ. Och lite silikon. Torka av. Jag är rent och snyggt. Ja. Då är vi klara. Vad tror du det här? 9.50. Mm. Bra. Det är bra. Då åker vi på nästa jobb snart då. Ja. Härligt. Ja. Så vart det. Ja. Ska vi bara spraya till den där och dra den snyggt. Den där andra så blir det bra. Känner man. Till nästa gång då. Ja. Nu är vi på nästa jobb. Och nu ska vi sätta en elbilsladdare. Ut i solen här i det härliga vädret. Så. Det är lite tacksamt att göra nu på sommaren faktiskt. ICL. Heter laddboxen. Vi ska klamra lite kabel och fråga vad som blir snyggast. Jag tror vi kör de här. Det blir rätt snyggt. Ja, vi kör de klamrarna. Kabeln. Nu ska vi ha en hammare. Ja, vi ska definitivt ha en sån här. Alltid när vi jobbar. Altonen har snott min fej. Varför? Ja, han använde den när vi körde badrummet där. Och sen... Sen hände det vad som hände liksom. Så att jag har inte tagit tillbaka den än. Men det ska jag definitivt göra. Så nu ska vi bara sitta och hitta en bitchhållare. Eller bitchhållare. Ordning och reda. Här har vi lite bitchhållare. Sen ska vi borra hål också. Då ska vi ha en borr. Någonting sånt här kanske. Vi testar. Det finns ju lite allt möjligt här som sagt. Borrar, säkringar, knivsäkringar. Det här är bara knivar. Nej, ordning och reda. Det är viktigt. Men nu kör vi helt enkelt. Se vad vi har att jobba med. Kan vi gå igenom tanken på jobbet först här? Om vi kommer igenom en trassel. Så. Och elbilsladdaren här ska vi packa upp. Här har vi mätarskåpet. Här har vi ledig plats. Sätter vi en minikapsling med bara 3 säkringar. Behövs ingen jordfelsbrytare för det ska vara inbyggd i den där. I den här? Ja. Annars är det ett krav att det alltid ska finnas jordfelsbrytare på elbilsladdare. Om de inte har en inbyggd. Så det är bara 3 säkringar. Sen ska vi ta de säkringarna från efter mätaren. Huvudsäkringarna. Får se vart vi, hur det ser ut bakom den här. Titta vad fint. Det är rätt schysst. Bakstycket. Själva laddan. Och frontkåpan. Så att den här är mest intressant för mig. Det är den här jag jobbar med. Det är som när man var liten och öppnar paket. Man vet inte vad som är i. Fast det är bara kul den första gången. Sen så vet man. Kolla, ett hänglås också. Fan vad gulligt. Då går vi ner med kabeln där. Och sen går vi rakt och så upp där. För då går vi in underifrån på båda produkter. Den och mätaren. Och drängvattnet inte tränger in. Så. Det här blir jättebra. Där sitter det. Nu ska vi klamra lite kabel. Då ska vi först och främst tänka ut vad vi ska borra här. Men nu ska vi in här underifrån på ett snyggt sätt. Det här brukar inte vara roligt. Även för jag fick ju veta nu att typ allihopa har ju fått nya Hultafors-lurar. Inte jag. Eller Hellbergs menar, förlåt. Hellbergs lurar. Inte jag. Varför det? Jag vet inte. Jag använder ju mest mina privata. För att jag lyssnar på musik.
Men när jag väl jobbar så pratar jag ju i jobbtelefonen och använder dem som jag har. Men sen fick jag ju veta att alla andra på firman, jag träffar ju rörelserna och jobbar med dem. De skrattade åt mig och började mobba mig. Jag bara, vadå? Vad är det som hände? Sen hade vi möte igår och då sa de det. Ja, men alla har plockat upp nya lirar. Nej, inte jag. Vad beror det på? Jag vet inte. Jag är bara ute och jobbar. Fint tog ett tag innan jag fick. Jag körde på med Bosch länge, sen så bara, men vad fan. Jag vill också ha nya prylar. Så till slut så fick jag. Det vore kul att få lite sponsgrejer också. Men du har Altona. Det är Altona nu. Han hade det innan, nu har han ännu mer. Vi ska borra upp här nu för kabeln. Gör det här så snyggt som möjligt. Det här kan bli bra, det här kan bli dåligt. Ofta så blir det bra. Det blir alltid bra. Jag försöker lura. Det var skönt med Hellbergskåpor. De nya. Så, här är plåt. En vass jävla kanter. Vassa kanter och kablar inte, vänner. Vi ska gå och hämta en konborr i bilen. Som är lite snällare. Så gör vi ett större hål. Om du filmar här så ser vi hur de har gjort, till exempel där. Det är större hål. Vi gör likadant. Större hål än bara kabeln här. Det här är i skåpet. Konborr. Även kallat julgran. Så där ser de ut. Låter som fan när man borrar med. De är jävligt bra. Även kallad för stegborr. Den borrar i olika steg så man ser ju 6, 8, 9, 13, 16. Ja. Hur stort hålet blir då. När jag gick som lärare, eller praktikant rättare sagt, så hade jag gick jag på ett företag. Då var det en kille där som jag gick med, han var min handledare. Han var stenhård, så att de hade klamrat en kabel i 4 timmar. Gjort det snyggt. Jag kände, nu är jag nöjd. Kunde han komma. Där. Ser för jävligt ut. Gör om. Jo. Så att jag lärde mig att kabeln ska vara perfekt. Tjena! Tjena, Valle. Tja! Hur är läget? Det är bra, själv då? Ja, det är bra. Det är varmt och skönt. Det är snart midsommar, så det är jätteskönt. Ja. Håller med. Är du någonstans och jobbar nu? Jag är hos Ted och kör. Hos Ted? Ja, hon kör elbilsladdare med. Och är här med Henke. Aha, du är hos Ted. Okej, okay, ja men jättebra. Hur har det varit med Mikaela? Hon har varit med där och jobbat en del, va? Ja. Det har hon. Funkar skitbra. Ja, fan vad bra. Skitduktig. Du, topp. Har du rätt maskiner, verktyg, skyddsglasögon, hörselbåpen, du vet allt det där? Det är lite som fattas. Okej, okay, och vad är det som fattas? Ja, jag skulle behöva lite, vad heter det? Vad fan heter det? Knackdragare. Skruvknack. Fein, skitlig för märke. Alltså. Ja, fast för skruvdragare. Vad heter den? Oh, men gud. Jag kallar den för knack. Ja, men alltså, behöver du en proppmaskin eller? Nej. Det är en skruvdragare fast den knackar in skruven. Det går så mycket fortare att skruva. Jaha, men det vet jag inte vad det är för något. Alltså, antingen har man väl en skruvdragare eller en muttersvack. Alltså, jag menar, men du pratar om en spik. Nej, jag kan skicka en bild sen. Jag tror Fein har en sån. Jo, jag vet att Fein har en sån, för jag satt det på kontoret. Ja. Du har så mycket Fein-grejer på kontoret så vi får flytta på det, för det står i vägen hela tiden. Har inte du Fein i bilen? Jo, jag hade. Ja, det där är precis som skylten liksom. Ah, det är någon som har tagit den. Det där är ju skylten direkt. Alltså. Det är alltid någon som har tagit hans Fein-grejer. Ja. Nej, men det är viktigt att ha bra grejer, sånt till grejerna. Alltså just det här med kvalitet, det får inte gå sönder, man får inte bli stilla stående eller någonting. Så ja, det är asviktigt. Men se till att fånga upp de där Fein-grejerna du behöver på kontoret. Är det något som felar så beställer du med Hampe. Jag fixar det. Ja, skyddsglasögon, hörselkåpor. Har du tagit de nya hörselkåporna, Hellberg? Nej, jag fick höra igår att du skulle tydligen ha det. Ja. Jag har ju lagt ut i gruppchatten ett par gånger. Du ska lämna in dina gamla, Hellberg, så får du ett par nya. Den kopplar upp mot 2 mobiltelefoner. Ja.
Och det är sjukt bra ljud om du lyssnar på musik och såna här saker. Det är sånt jävla bra tryck i dem om man lyssnar på. Jag lyssnar mycket rock och sådär. Det är skitbra ljud och batteritiden är galet bra. Alltså det tar ju aldrig slut. Det låter ju perfekt. Det är precis vad jag vill. Så se till att få med det nästa gång du är inne på kontoret. Jag fixar det. Ja, och kortbyxor har du det? Jajamensan, sitter i dem nu? Du kör väl alltid? Jag kör alltid. Även på vintern. Jajamensan. Ja, men du, det är bra, Valle. Kämpa på det. Säg till mig om det är något du behöver ha beställ med Hampö så att ni har rätt grejer. Det är skitviktigt. Absolut. Jag fixar det. Och skicka en bild på det där som du snackar om, där som knackar in skruvspiken. Ja, jag fixar det. Snyggt. Kanon. Kämpa på så hörs vi. Tja. Hej. Vad talar du om, troll? Det var den här jag pratade om. Där. Det är som en skruvdragare, fast den knackar in skruven. Så att har du typ plåtreglar eller någonting, det går så där fort. Och de är lättare än en skruvdragare. Så att den här skruvar du med. Medan jag använder ju skruvmaskin som är mer en borrmaskin, som den är med tanken för. Men en sån slagskruvdragare, som det så fint tydligen heter. Jag kallar den bara för knacken. Men en sån. Ska vi skicka en bild till åkarna på en gång. Där ska vi ha den. Så, klamrat och klart. Åker vi hem. Nu ska vi dra kabel. Jag har en polare som kopplar in en elbilsladdare. Vi gick elplugget ihop. Nu gjorde han en grej. Nu ska inte jag säga hur man ska göra det, eftersom att det är bara vi som ska göra sånt här. Då tog jag en kabel så här. Och så kan jag klamra där på kabeln. Då blir det så där på väggen också. Så att när man har en kabel, så snurrar det upp den. Alltid. För då får du en rak och fin kabel. Ja, det har inte han gjort. Så där någonting, va? Så. Ta och knacka till den här lite. Så. Där kommer den. Det är en PEX-kabel. Den är lite mjukare än den. Vi får se. Men den klarar högre temperaturer. Då är vi klara där. Då ska vi koppla in den här då. Och vi har ett TN-system. Det går ju för IT också. Nej. Där har vi den. Det är om elbilsladdaren mot förmodan skulle ramla ner. Så sitter kabeln tryckt, anslutet fortfarande. Sista kabeln, L3. Då ska vi se, då har vi jord, nolla, L1, L2 och L3. Bra. Jag vill koppla klart där och mäta här innan jag stoppar in någonting dyrt. Om ni säger att jag skulle göra fel. Det händer inte ofta, men kan. Nu ska vi nog gå och knacka på och säga att vi fimpar strömmen. Hej! Jag tänkte bara säga att jag stänger av strömmen nu en liten stund. Okej. Ja. Så det är strömlöst ett tag. Ja. Så vet du det. Ja, det var bra. Då gör vi så att vi utnyttjar reglerna, tror jag. Och kör samma färg på faserna. Märker upp dem, det är helt okej. Märker upp rätt kabel med rätt märkning. Kniven på baksidan. Nu ska vi måtta lite efter en IP-klassad kapsling här ute. Gör känns bäst. Sen typ där. Man behöver egentligen inte slå ut dem. Jag tycker det bara blir lättare att sätta skruv. Så, här blir svinbra. Går vi med den där kabeln, böjer upp den. Går in där. Och nu först så drar vi kablarna bak till. Nu ska vi fiska. Kan vi ringa Regis eller Mange. Vi ska ha 3 vita och en gulgrön. Så vi gör så. Och så nu gör jag bara lite snabbt. Så här. 1. 1. Så vi håller hela tiden koll på de här kablarna. Nu så. Och vi fiskar dem. Nu ska vi dra igenom dem här. Här va?
Den sitter. Vi ska nu sätta in säkring. Vi ska bocka in den här kabeln, lägga in den där. Och vi ska koppla in de här. Och vi ska märka upp allting. Jag tror nästan att vi gör det först. Märker upp och kopplar in. Det här är ju inte riktigt bara jord. Utan det är ju en PN-ledare. Så det är jord och nolla. Så då är kravet att vi ska sätta en antingen en sån här tejp. Så det står PN på. Eller sätta en blå tejp. För att markera att det även är neutral. Så att blå plus gulgrön är lika med PN. Nu har vi kopplat in PN-ledare. L1, L2, L3. Alla kablar sitter. Skitviktigt att kolla. Och de är ju säkrade på huvudsäkringen 20 ampere. Och mätt ström. Så att nu, efter det, så ska vi koppla in i andra änden, helt enkelt. Och då sätter vi in 16 ampere säkring. Smack. Och koppla in den. Och gör likadant i den änden. Så. Nu har vi kopplat in den. Nu har vi märkt upp här. Vi har dragit nya ledare. L1, L2, L3 kommer in där. Tydligt. L1, L2, L3 ut. PEN-ledaren där. Och det är jord och nolla i samma. Så då ligger de på samma eftersom att det är ett sådant system. Så, laddboxen har en inbyggd jordfelsbrytare. Så att annars hade vi satt en personskyddsautomat här. Eller jordfelsbrytare. Så att nu bara ska vi mäta att allting lirar. Och det gör det. Och det säger inte puff. Jag kollar den här änden först innan. Ja. Bra. Då tror jag att vi provar att sätta på allting. Så. Där va. Så. Vi bara märka upp den där också. Okej. Vänta, vi gör så här. Vi slår av den. Igen. Och så kör vi den här nu. The box. Då tror jag att det bara ska vara att klicka i typ. Så. Att den lyser. Först och främst. Eller lever. Och det verkar den göra. Lampor betyder bra. Så jag är nöjd. Då är det bara en sak som återstår. Och det är konfigurering. Men vill man veta hur det går till, då får man beställa ner igen. Hej allihopa! Vi vill väl bara säga tack till alla kunder. Alla killarna som jobbar. Tjejerna. Önskar ju bara en fantastiskt trevlig midsommar. Och njut av värmen som jag tror att vi har i hela landet. Ja. Ta det lugnt, trevlig midsommar. Tack Kai för all support. Det har varit fantastiskt. Tack Johanna Schneider, också fantastiskt med allting. Och bara ta det lugnt där ute så ses vi efter midsommar. Ja, och alla ni andra. Vi finns på jouren, så det är bara ringa på energi. Ja. Det är skylten och äpplet som har jouren. Det är bara att ringa. Dra er inte för det. Glöm inte att dricka vatten. Trevlig helg. Ha det bra. Hej. Hej.